Ladies and gentlemen, please welcome Magnus Wernbloom! Att du skulle lämna över en av dina matchtröjor i år till Bodos support och dess ordförande Martin Palm. Visst är det så? Ja, det var en tanke som jag fick redan i fjol när den dagen jag slutade, när jag hade samlat in till böten och det. Så då, det här ska de verkligen ha någonting för på det sätt de skötte det hela. Hur svårt var det att ta det här beslutet? Det har varit en längre period, men samtidigt så är det klart ett svårt beslut, men det känns oerhört skönt nu. Och ikväll är det speciellt skönt, eller? Jag säger så här, det ska bli skönt att kliva av isen här. För sista gången? Ja. Men du passar också på tillfället efter matchen i fanskåren, speciellt upprättat, möta fansen den sista gången officiellt. Tackar för det. Härligt. Här har du Modus Supports ordförande. Ni ser där uppe i taket har vi Nicky Johansson, Kappenberg.